100. Vänster 5 plus över krön halvlång. Pass upp, nyper minus 200. Krön 150. Litet krön 150. Höger 4 plus över litet krön 300. Vänster 5 minus över krön 150. Vänster 4 plus nyper över krön 150. Höger 5 över lyft öppnar 120. Och håll mitten över lyft 60. Höger 5 minus 60. Och krön till vänster 5 minus. Till krön. Och varning fart 80, fartdämpare. Här framme är den, snög. Till höger 5 minus lång och nyper. Repetera den. Ja, kommer efteråt. Oj då. Så. Mm. Höger 5 minus lång nyper 250. Vänster 5 minus, nyper över krön 50. Höger 5 lång, nyper 4 plus över krön 100. Vänster 5, 180. Krön 60 och höger 5, nyper något 120. Sen vänster 4, 100. Höger 5 minus 60. Höger 6, 180. Vänster 5 plus halvlång 100. Och vänster 4 öppnar halvlång lucka. Den här. Repetera. Vänster 4 öppnar halvlång 500. Vänster 5 minus 300. Fem kilometer kvar. Vänster 5 extra lång 150. Höger 4 minus 250. Upp höger 5 till vänster 4 minus före hus 180. Sen höger 4 plus halvlång nyper något 100. Och höger 4 plus 250. Höger 5, 100. Vänster 4, minus 40. Höger 6, 120. Höger 4, plus 50. Höger 4, plus till vänster 4, 80. Vänster 5, minus 60. Och sen vänster 3, 60. Höger 4 plus 80. Höger 5 minus 120. Vänster 6, 250. Litet krön, höger 4, 30. Vänster 4 plus 80. Repetera. Litet krön, höger 4, 30. Vänster 4 plus 80. Kort höger 4 plus. Till vänster 4, 50. Och höger 4 minus. Nyper 50. Vänster 5, 80.
15 kilometer kvar. Vänster 6, 250. Och här framme vänster 4 plus över krön 100. Höger 3 plus 40. Vänster 5, 100. Höger 6 över krön 100. Vänster 3 plus 80. Höger 3 minus. Till vänster 2, 80, mål. Han ser det. Nej, det är mål här framme. Ja. Fan, vilken snabb sträcka. Sjukt högt.